Tja tja bloggen! Jag håller på att testa ut min kamerarigg som är jävligt smidig. Skitsmidig att ha med sig på stan när man ska blogga om saker, oj, och ting. Jag ser fram emot att använda den här. Det kommer bli superbra. Så nu kan man ha den knappt. Ja. Hissen och han är mjuk här. Nu ska vi dra. Välkommen till min Renault Laguna, även kallad lingonkonvojen faktiskt, för att den är lingonfärgad. Den har jag haft i många år, det var min tredje bil faktiskt. Det är en modell 2001, den har gått över 20 000 mil. Nu ska vi åka till en pizzeria, ska jag nog sälja den faktiskt. Mot pizza. Mot pizza! Tid att kolla nu om jag kommer till dig. I så fall är jag där om en minut. Ja, jag kommer. Tack, hej. Ja, det står så på sidan. Jag bjuder dig bröllopen också. Gratis torta och mat. Jag åker och hämtar lite däck. Ja.
har det lite lindre. Så kan du öppna den. Nej, det är nya skickor. M&M M4. Rebecca och Fjol. Slämmer den. Slämmer den. Tolå. Till Povelo. Den här är rosa. Fast den. Titta på den. Det är den mest rosa kylan. Det ska 43. Samanta Hutsen. Yes. Nästa vecka. Kina Tvarn. Jag har kvar C64 uppe. Vi kanske borde koppla in den i slutet. Ja. Lördag kväll. Kommer försöka avsluta bloggen här för idag. Men jag försöker komma tillbaka på måndag. Om jag överlever kvällen. Ni får en trevlig lördag. Ni får en trevlig söndag. Så ses vi på måndag. Sanningen och ingenting annat. Jag ska berätta för er allt vad jag vet. Vigselringen blänkte i kapp med medaljerna som hängde på hans bröst. Och han svarade lugnt och sakligt. Men hans röst fanns inget liv, bara död.